Det här är ett roligt trick som heter Utan klöver 7 som är Lennart Grens special, tror jag. Igen då, vår världsmästare, som inte jag nämnt det förut i kort. I alla fall satt bara honom. Och då gör man så här att man tar en kortlek och sen så i den här kortleken så sorterar man snabbt ut 23 stycken röda kort och lägger dem i en hög så här. Och sen så lägger man alla jämna svarta kort man hittar så här. Som ni ser, alla svarta kort här är jämna. Men man tar inte med damen, utan man tar alla svarta kort utom damen. För den är ju egentligen 12 och kan tänkas vara jämn, men man struntar alltså i damen. Sen så tar man också med klöver 7 som inte är ett jämnt tal. Och där ska jag förklara varför sen. Det är nämligen finalen på hela grejen. Och då får man med alltså 12 röda kort ska det ligga i den här. Och alla jämna svarta kort utom klöver 7. Det är det kortet heter ju, eller korttrycket heter. Så. Sen så har man då i sin lek en avskiljare som man ska komma ihåg alltid. Jag har alltid rut och dam, det är bara att ta vilket kort som helst, bara du kommer ihåg det. För det är samma varje gång. Och sen så lägger man då den här högen som man har preparerat ovanpå damen, pang, tjong. Kan man nu falskblanda hela kortleken så är det jättebra. Kan du inte det så kan du göra en falsk kupering kanske. Eller någonting, eller också struntar du bara i det. För när du lägger ut den här så ser det väldigt blandat ut. Det är ingen som kommer misstänka någonting särskilt här. Och sen så säger du, okej, vi gör så här. Du ska få halva kortleken ungefär, jag tar halva kortleken ungefär. Och sen så gör vi två högar. Och när vi gör de här högarna. Ja, först kan man ju blanda, låta blanda, det är en bra idé. Blanda du och så blandar åskådaren sin hög också förstås då här borta. Så, har ingen betydelse. Sen så gör man så här att man då tar halva högen ungefär och vänder om. Och när jag gör det här borta så ger jag den till min åskådare. Sen åskådaren jag som har satt har, vänder om sin halva och ger den till mig. Så, sen blandar man igen ihop de här. Så det blir väldigt randomskt allting. På det här sättet. Och sen så gör man om samma sak en gång till. Eller två eller tre gånger sådär som man vill. Man kan också göra en sån här rosettablandning. Den går till så här. Jag tar halva min lek. Ger den till åskådaren. Vänder den alltså om. Ger den till åskådaren. Åskådaren tar halva sin hög. Ger den. Vänder som så. Och så rosettablandningen ser ut så här. Man liksom snurrar ihop dem på det här sättet istället. Men det är bara för att skapa mer förvirring kring själva knepet här. Man kan göra om det här några gånger om man vill. Men vi slutar där för att det inte ska bli för långt. Sen det sista man gör nu då, som magiker här, det är att man tar åskådarens hög och sen så vänder man den om som en sista grej så här, och sen så tjofsar man ihop allting så här. Och nu ser det verkligen ut som allting är randomiskt. Men det är det faktiskt inte. Du har bara vänt din egen hög flera gånger om. Men det verkar väldigt randomiskt. Och man kan visa liksom att här ligger det huller om buller. Men jag har gjort en förutsägelse. Och den här förutsägelsen ska man förstås ha gjort innan. Och då ska man på någon lapp här skrivit dit. Och då gärna förvara tre, kanske flera lappar var för sig. Då. Man börjar med upp och ner. Det ska ligga 23 kort upp och ner. Medan du fick tillbaka den här högen så letar du genast igenom här. Finns det överhuvudtaget svarta jämna kort här? Om det dyker upp ett svart jämnt kort här, då måste du flippa leken ett varv. För då är du på fel sida så att säga. Men dyker inte upp, det märker du ganska snart här. Dyker upp en nia som inte är jämn, då vet du att det är rätt. Och sen så börjar man räkna då. För att göra det här spännande så kan man ju dra ut på det då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, hur ska det gå, 18, 19, 20, gud känn, så spännande, 22, helt otroligt, jag gissade rätt. Bara här är konstigt nog, men sen kommer då, det blir ännu konstigare, för sen säger man då, visar man upp nästa förutsägelse som man har gjort på en lapp innan, då säger man att i den här högen nu ska det ligga 12 röda kort. Nej, folk, det går ju inte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Helt otroligt man är rätt där också. Och sen har man gjort en näst sista förklaring. Men det ska se ut som att det är den sista när man gör den här. Då ska man säga så här. Okej, okay, och som final. Alla svarta kort du har tagit är jämna. Alltså 2, 6, 8, 4 och så vidare.
Och när åskådarna gör det så upptäcker de att nej, för där ligger faktiskt en klöverskiva. Alla är jämna. Bara det här är ju jättefestligt då, att alla ligger åt, alla jämna nästan fanns med. Och då ska du se ledsen ut, som att du har nästan givit upp. Asch också. Men då har man gjort en försäkring. Och den här försäkringen ska presenteras så häftigt som möjligt. Jag tryckte till och med upp en t-shirt där liksom, när jag hade gett upp, tog av mig kavajen. Och då på ryggen så står det utom klöver 7. Så att den här meningen utom klöver 7 här på slutet, den ska liksom vara lite wow när den kommer fram. Wow-faktor, man kan ju hitta på vad som helst där. För då blir det ju helt knasmagiskt liksom alltihop. Roligt trick, jätteenkelt att göra, men helt omöjligt nästan att förstå.